kras eller krasch eller vad man säger. Detta var ännu en minigrej man gör. Man får sina spel på olika sätt. Och vi som jag gillar liksom, man bara sätter sig vid trummorna och spelar och lirar och kämpar och kämpar. Och sen är man glad, jo, som man är, va? Liksom det som är så häftigt. Och få fram någonting som man själv är nöjd med. Så har det nu så gott så länge, så ses vi snart igen. Håll då med, fullt ös. Hej då!